13 Fishing har sjukt grymma produkter för isfisket. Däribland en hel serie olika rullar. Det här det är Black Betty Carbon. Black Betty har en så kallad frikopplingsagent som gör att när jag trycker in den här så faller betet fritt, så kallat free fall. Det här gör idealiskt när du fiskar fisk som är ganska snabbsimmande. Du vill komma ner på rätt djup väldigt snabbt och du behöver inte dra, du behöver inte ha dubbelhand för att få ner betet. Så nu fiskar jag alldeles under ytan och när jag frikopplar här, där är betet nere på 3,8 meter. Så det går otroligt fort. När du då har släppt agenten så har du en broms. En karbonbroms som du kan ställa från mjuk till hård. I det här fallet så är det ganska hårt för vi fiskar lite större abborre. Rullen är utväxlad så att det går fort att veva upp. Och just den här, carbon, den har någonting som är magnetbroms. Så det är en magnet som bromsar spolen som är idealiskt för att fiska väldigt lätta beten. Till exempel om man myskar på 1,1 gram eller upp till 5-6 gram. Att tänka på när du fiskar lite tyngre beten, det är att de oftast får en högre fart och då hinner inte magnetbromsen med riktigt. Så släpper du ner betet i botten, då blir det oftast ett trassel. Så då använder jag ett finger för att lätt bromsa spolen. Då blir det absolut ingen problem. Det här är carbon. Varje år så är det så att vi släpper en så kallad trickshop. Då är det så att designerna på 13 gör varje år en ny. Det här är 10th anniversary och den är guldig. På de här rullarna så är det så att du får en design som inte kommer tillbaka. Den är unik varje år. Men du har magnetbromsen som är på samma som på carbon. Du har en vanlig broms, självklart vev, utväxling och en frikopplingsagent. Tycker du om då liksom att customisera dina rullar och ja, men det är coolt. Jag tycker det är skitkul att använda snygga produkter. Det gör liksom fisket roligare. Då är Trickshop-rullen ett val för dig. Det är också så att vi har en serie i Betty Freefall som heter Radioactive. Det här är Radioactive Pickle. Den är grön. Sen har vi en som heter Freefall Ghost. Den är vit. De här då, de har ett samma vred som på carbon och trickshoppen, men istället för magnetbroms har en mekanisk broms. Så är man ute efter en rulle som vill ha en högre bromsstyrka för de här tyngre betena, eller du fiskar med blänke på stora djup till exempel efter röding, då tycker jag att den med mekanisk broms är bättre. Den har samma broms, samma utväxling, samma frikoppling. Freefallen är ergonomisk, du kan ha olika grepp, du kan ha den liggande mot handflatan så du får bra support när du fiskar tyngre beten, stor fisk. Samtidigt så är det väldigt lätt att komma åt tangenten och bromsa spolen med ett finger. Man kan ha den mera som ett pencil grip eller liksom hålla den som en penna för att mera må myska, lite lättare, lite mer fin lir. Men man kan också ha en sån här, ett rullfäste där du har supporten här och du håller i lillfingret och bromsar spolen samtidigt. Det här är en smaksak och du kommer hitta det greppet som passar dig bäst för den tekniken du gör. För dig som är ute efter en ny pimperulle, vill ha någonting som är utöver det vanliga vill jag säga, med bra broms, med otroligt snabb dropp, får ner betet på rätt djup och dessutom tycker de är jävligt coola. Jag tycker du ska kolla in 13 Fishing Freefall Concept Black Betty.